Det här är tre smaker med Nour El Refai. Serien, den är i stolt samarbete med flaskan Air Up som smaksätter vatten genom doftsinnet. Det är alltså helt vanligt vatten eller kolsyrat vatten som man har ner i flaskan, och det är med hjälp av Air Ups smakpoddar som doften går in genom näsan och får hjärnan att tro att det är vattnet som smakar det som man har i smakpodden. Jag är så himla glad och tacksam över att ha fått gjort den här fina serien tillsammans med Air Up. Jag har fått lära känna de här underbara gästerna genom just smaker. För smak är ju så mycket mer än bara själva smaken. Det är också upplevelser och minnen. Och om du är sugen på att testa Air Up eller bara utöka ditt smakskafferi, så kan du ange koden CAMILLA10 i kassan så får du 10% rabatt. Tryck på länken nere i beskrivningen under den här videon för att komma till Air Ups hemsida där du både kan läsa mer om själva flaskan och använda rabattkoden. Det här programmet går ut på att du ska komma med tre smaker till mig som du tycker om, yeah, eller betyder något för dig. Och det du gav mig var smör, saffran och muskot. Jag har tagit fram ett helt nytt recept med det här. Det kan gå helt fel. Men saffran och smör känns inte så svårt. Nej. Men muskot. Jag tänkte, vad känner du för de här smakerna? Smör och saffran älskar jag. Jag är inte så bekant med muskot. Nej. Och det ledde till att jag höll på att droga mina anställda. Du bara smaka. Men jag fattade inte. Alltså, i början, i det bakverket jag gjorde när jag skulle provlaga det här. Då hade jag kanske i så 2 teskedar malen muskot. Ja, det är mycket. Ja, alltså. Alltså grejen är att det smakar ändå rätt mycket, men ganska lite. Men jag älskar muskot. Alltså för den, jag lagar mycket mat med muskot i, men det är väldigt gott när man bakar också. Ja. Sen kanske inte, det är svårt med en huvudsmak, men jag tänkte att den var... Den kan få finnas där lite i hörnet. Ja, exakt. Men vad betyder de här smakerna för dig? Alltså jag älskar smör på grund av jättegott. Och det har aldrig varit någon sån grej när jag växte upp att man inte, alltså det här var, du vet, mer smör desto bättre. Så. Och saffran, lussebulle är ju min bästa bakelse. Alltså det finns ingenting som slår det. Jag älskar lussebullsteg, lussebulle. Alltså vet du, jag kan äta det från, du vet, 1 november sen typ in på februari varje dag. Och du tröttnar alltså, liksom inte. Jag älskar det. Men det är också svingott att laga mat med saffran ju. Och sen obviously Mellanöstern, alltså det finns en hel del. Jag hade mycket iranska vänner när jag växte upp och min bästis i tonåren var så här iransk. Och det var mycket saffran också i så här, men du vet, riset och matlagningen, och det är så sjukt gott. Jag insåg ju fördomsfull och jag bara, nej, utgick bara från det. Så hon valde saffran bara för att hon är från Mellanöstern. Ja, exakt. Alltså att jag inte förstod att så här, men en libanes kan också tycka om så, saffran. Ja, lussebullar. Det kan det, hända. Liksom det, svenska kryddar ju med den ändå på julen och sånt. Det finns ju inget tråkigt, de här lussebullarna till exempel då, där det bara har nuddat saffran. Ja. Och man typ lägger in gurkmeja istället för att det bara ska bli gult och sånt. Då blir man ju... Det är faktiskt, alltså, men det är många som går på det där, för det räcker med att något är gult och så tänker man saffran. Ja. Och då har man redan gjort halva jobbet i huvudet innan man hugger in. Men en sann saffransälskare går inte på det där. Nej, det funkar inte på mig. Jag kommer sätta dig i lite arbete nu. Jag ska först ge dig en present. Åh! Varsågod. Alltså, ni måste förstå vilken stor dag det här är för mig. Nour El Refai. När jag, alltså jag vill inte säga när jag var liten, för att du är typ lika gammal som mig. Hur gammal är du? När du var liten. Jag är 35. Alltså du är 5 år äldre än mig. Så när jag var 5, när var du med på TV första gången? När jag var 18. Ja, och då var jag ändå så 13. Ja. Så makes sense. När jag var liten så såg jag dig på TV. Ja. Och på den tiden var inte du... Alltså, det är mer vanligt med blattar i TV nu, men på den tiden, du var liksom... Tjej, blatte, komiker, jättemansdominerad bransch. Och när jag ser dig, mina ögon blir så stora. Och jag blir så glad och lycklig. Alltså du har ju verkligen förändrat. Fan vad fint. Alltså en känsla. Det är ju det man vill, att man bara kollar blatte får vara här också. Ja. Och nu känns det är viktigt ju nu också, även om det är fler. Att det betyder ju lika mycket nu också. Det gör ju du också. Ja, men det är också så här, att få mig att våga ta steget, att ens våga tänka att jag ska vara med i TV eller ens nudda mediebranschen. Det är ju också mycket tack vare sen man ser andra tjejer som liknar en själv. Okej, okay, om hon kan, då kanske jag kan. Exakt. Det är inte självklart, men vi kan testa. Och då finns det inget stopp när man bara, aha,
kan jag få vara där? Då exakt. Nej, men hur var det att liksom, som så ung också, 18 bast, alltså, du har ju mycket skinn på näsan också. Det är inte som att du kom in med någon mesig jargong, utan du har ju liksom kört hårt från början. Hur var det? Fast jag var ganska livrädd också ibland. Och min mamma har varit mitt, liksom backat mig alltid. Och mina bröder. Så det har varit det viktigaste. De har aldrig tyckt att jag var pinsam eller jobbig eller skämts för mig. Alltså jag har fått hålla på. Mm. Och sen finns det ju grejer som jag har gjort som du vet, det är frowned upon i släkten och sånt. Mm. Och det var bara liksom, skit i det, tänk inte på det. Det här liksom händer här hos oss och du behöver inte. Så jag har inte känt att jag liksom har varit begränsad på det sättet. Och du vet, en av mina brorsor, jag har tre bröder, liksom, när jag gjorde min första föreställning när jag var typ 18 och den handlade liksom, det var jättemycket så penisskämt och sånt i liksom. Han bara grät och var så här stolt för att jag stod på scen liksom. Så att, alltså, det har ju gjort hela grejen såklart, att jag har känt så här, men de backar mig. För jag kan tycka att än idag, även så här, om man är född här och har mycket av sin släkt här, så kan det i liksom hela, vi har ju ändå, jag är från Nordafrika, men Mellanöstern, Nordafrika. Alltså det är ändå den här kulturen av så här, vad ska släkten säga, vad ska andra säga, att det är så himla viktigt. Mm. Var det någon gång som du ens funderade över det, eller var liksom, tog din familjs liksom pepp över? Alltså min mamma har verkligen fått mig att känna att jag inte behöver tänka på det. Jag tänker på det mycket mer nu, alltså när jag är liksom en riktig vuxen. Ja. Att jag tänker liksom, ja, det är bara liksom också att man har ju en helt annan kontakt nu. Alltså nu kan man ju höras hela tiden. Ja. Då var det ändå så här, du vet, svindyrt att ringa till Syrien. Man behövde köpa så här telefonkort och knugga av, så fick man en timme på sig och ringa. Ja, alltså det var alltid som panik. Alltså liksom, så att det var ju verkligen så här, det var inte alls den kontakten. Nu är det mycket mer så att de kan ju se allting jag gör. Det finns överallt liksom. Men det är ingen som har sagt något. Och jag tror också så att min mamma har redan, alltså hon har ganska många mer syskon än vad jag har, men de har liksom en chattgrupp där liksom, jag tror redan hon har, om någon ens skulle kommentera, vilket jag inte tror att de har gjort, så har hon redan så här, tagit hand om det typ. Vad skönt. Så det är skönt. Hon har ju banat väg åt mig och mina bröder, så att hon har ju liksom gjort den jobbiga resan åt oss. Jag föddes ju under liksom krig i Libanon och sånt, men det var liksom det jag menar med resan är så här att hon var så här, nu bor vi i ett land där vi får andra möjligheter som jag vill ge till er. Jag vill aldrig att ni ska skämmas. Det är därför jag har gjort den här resan för er och åt er, för att ni inte ska behöva skämmas. Så att då har vi, sen har man gjort det ändå. Men alltså just de här liksom stora grundläggande grejerna har försvunnit med det. Hur mycket tacksamhetsskuld känner du inför din mamma? Ja, men mycket, men också att jag så här, alltså jag uppskattar henne mycket varje dag, och jag liksom skämmer bort henne väldigt mycket, för att jag kan nu också. Det är skitnice att kunna skämma bort sin mamma. Så att jag känner att jag får ta hand om henne. Men ibland så kan man ändå känna så shit vad hon missar grejer. Mm. Alltså det är så mycket som hon aldrig har gjort, som hon är så, men jag vill inte. Det verkar inte, du vet, när man är så, ja men alltså hon har ju aldrig svinat eller så, men det är inte det man behöver göra. Men du vet första gången, alltså hon har aldrig rest typ själv eller liksom rest ens någon gång. Alltså allt det här har hänt nu i vuxen ålder. Hon blev mamma när hon var 16, du vet. Vad var hennes första resmål själv? Alltså själv, jag tänker första liksom första så här riktiga resan hon gjorde, som var liksom en sån här nöjes resa då, tänker jag. Alltså inte så här, måste exakt besöka släkten i hemland. Alltså, nej, exakt. Och ingen sån, eller resa till och från en plats liksom, för att man måste. När hon åkte till Syrien första gången. Och då var det liksom hemland. Men då var det ändå så här, du vet, hon hade aldrig haft råd innan. Mm. Och då kunde jag plötsligt ha råd att ge henne det. Och sen kunde hon åka många gånger. Sen blev det ju krig, så då gick inte det. Men det var ändå så här, när hon liksom, det var ju en nöjesresa. Men gud vad fint, hon banade vägen för dina drömmar, och med hjälp av det så kunde du också hjälpa henne. Ja. Så fint. Jag är jättenyfiken på vad det är, det här paketet. Det är så lite. Ja, det är så lite. Det är liksom ingen stor grej. Alltså verkligen inte. Det är bara en liten pluttgrej. Men Alltså, nu ska jag förklara för er. Jag vet exakt. Det här föreställer alltså en chokladkaka på en ring. Och då har man tagit en tugga i hörnet. Mm. Och det är så jag äter min choklad. Och jag får, alltså jag möts lite av kritik över mitt sätt att äta choklad. Samma här. Men har du gjort den här själv?
Jag har klistrat den på en ring. Jag har inte gjort själva kakan själv. Men jag köper väldigt mycket miniatyrmat och grejer. Mm. Och jag tycker det är kul att göra ringar av dem. Jag har oändligt med matringar. Så att den här var... Men har du en sån ring Instagram då? Nej, jag har tyvärr inte det. Jag har inte, det här är bara något som kommer... dyker upp ibland, såna här sammanhang, typ när jag gör någonting som är matrelaterat så har jag ibland med mig så här mat. Men jag måste ändå säga att din uppfattning av min fingerstorlek är... Nej men alltså, du lite, alltså den var lite smal. Den är jätteliten, men de är det. Ja men där funkar det, kolla hur fint. Men alltså du äter också chokladen... Alltså, ja, det är så, ja, det, är så det ska ätas. Ja, herregud, vem orkar hålla på att följa massa linjer? Nej, alltså men jag la upp det också på Instagram någon gång och fick... Alltså det blev en sån stor diskussion där folk bara... Jag får panik av ditt choklad. Varför gör du så här? Är det för att liksom, fucka med mitt huvud? Alltså, för att det är sån, man ska liksom äta det så. Men jag tror att sådana människor inte har upplevt så mycket i sitt liv. Men jag tror menar då? Också, varför vill du göra... Vill du inte, du vet när du ändå har en hel jävla chokladkaka. Alltså den njutningen och bara så... Alltså ta den på fel sätt. Och ingen kommer röra den för att nej, du har ätit den så. Din. Så du behåller du den. Du behöver inte så här, den här knäcka av, jag tar två bitar, jag tar en till. Ja. Alltså, så tror varför håller man på så? Nej, det ska vara så. Alltså wow, det här är den finaste ringen. Alltså, yes! Mm. Ja, men tycker den passar. Den kommer jag på med resten av inspelningen. Nu kommer jag sätta dig lite i arbete. Yes. Du kommer att få smälta smör, men vi ska göra brynt smör. Nu var det inte brynt smör du sa. Nej. Du sa bara smör. Mm. Men smör blir ju väldigt trevligt när man bryner. Jag får fram en liten kolaton. Och det är inte så svårt. Nej. Nyckeln är bara låg temperatur. Mm. Så jag brukar låta den smältas på typ 5 man. Och sen rör man om lite i så här kastrullen då och då. Tills man får de här bruna härliga prickarna. Mm. Det klarar du. Slickepott finns här. Om du vill använda det. Mm. Nu kör vi. Det här kommer bli jättegott. Eller ja, alltså... Jag vill tro det. Jag blir ändå lite så nervös för att jag har ju ändå varit med i hela Sverige bakar och vunnit. Men kan alltså inte... Jag vet inte, du vann! Vann du hela Sverige bakar? Jag tillsammans med min kompis Erik Eriksson som kan verkligen baka. Men jag kan ju inte det. Och, så att jag är ändå lite så att detta ska nu... Men alltså berätta mer. Du anser dig vara jättedålig på att baka, men går ändå med så i hela Sverige bakar VIP? Ja, för att min kompis Erik, han, alltså hans dröm har varit att starta bageri liksom. Han är skådespelare och alltså han är sån här, han kallar sig för Sveriges mest okända kändis, för att alla har, alltså så fort man ser hans ansikte så bara, gud men det är ju han, men så när man ser hans namn så är det som att folk bara, för det minns jag när vi pratade om i din och Henriks podd, alltså det är mest din podd, men ja. Jag säger hans namn bara för att han inte ska känna sig exkluderad. Läsch. Men då nämnde du att så här, din vän Erik Eriksson, och det, alltså, han är säkert jättetrevlig, men namnet är totalt intetsägande. Ja, det är det ju, men han är en helt, alltså han är asrolig och min. Och ja, han är jättekänd, för när du visade bilden var så här, jag vet vem det här är. Ja, såklart. Det är ju som att så här, med Hans Svensson, alltså det är ett namn som man men hur kommer det sig att han valde dig som hans lagkamrat? Nej, för... jag vill verkligen veta. Jag älskar att laga mat och vi har liksom har det intresset tillsammans och vi har lagat mat ihop och okay. Vi pratar väldigt mycket om mat och sånt där tillsammans. Han ville ha mig som partner också, vi har så jävla kul ihop med också det. Men han kom till mig och lärde mig att göra så här tjodeg och sånt skitsvåra saker. Lärde mig temperera choklad, alltså du vet, de riktigt svåra grejerna, för att han sa att det här måste det är inte basic liksom, det är mer än att kunna göra liksom en kladdkaka eller en, alltså det är svåra saker. Det är jättesvårt. Och sen, som vi pratade lite om så här i min podd så, alltså laga mat är ju enklare för att du kan laga det. Alltså du kan laga den när den har blivit fel, det blir för mycket av det. Det kan man ju inte när man bakar och det liksom hänger så mycket på, alltså det är som en helt annan sorts kemi och fysik typ, att man verkligen måste följa receptet och ja, alltså det är mycket svårare att höfta och gå på känsla, det är inte som det, känner, vet du, det känns som att matlagning är abstrakt konst medans bakning är, du vet, såna här klassiska porträtt där man måste vara skitnoga. Förstår du vad jag menar då? Ja. Alltså man kan ju komma undan med att vara konstnär med så här, att man så här, för det här är konst som inte alla uppfattar typ. Men så är det ju. Men och sen, så här, det som var min styrka är väl att jag så här, kan hitta bra eller roliga smakkombinationer. Men det var ju helt och hållet han som liksom. Tog hem, nej, du ska inte underminera din. Nej, men alltså det var ju vi tillsammans, men så här, han
Han gjorde ju helt sjuka grejer när han tempererade choklad. Du vet, det var liksom stora sådana flan som var liksom helt så här, som såg ut som eldlågor på en sån schwarzwaldstårta. Alltså jag som jobbar med bakning, alltså det ska mycket till för att jag ska känna så här, åh, men idag ska jag göra tempererade chokladfigurer. Alltså det, det är en sån tröskel. Ja. Och så ställa sig och bestämma sig för att jag ska göra det här. För det är sen när jag tycker att det är värt. Förstår du vad jag menar? Ja, men exakt. Ja, det är inte heller så. Ja, men det är choklad. Men det är inte så att man bara, men herregud. Vad... Exakt. Alltså det är bara lite finare för ögat. Det är väldigt snyggt, ja. Och jag var så här, vi måste typ ha grönpeppar och jordgubbar i som ett lager. Så här. Alltså det var min... Det som jag bidrog med. Ja, och men det är väldigt gott faktiskt. Så han kommer där med liksom själva... Alltså, vad ska man säga, kompetensen i hur man utför. Ja. Men du kommer med de här kreativa idéerna. Och ja, som han får panik av, men ändå så. Han bara... Och så går det hem. Mm. Jag bara, alltså... ska vi inte flambera? Ja, men du vet sånt där. Han bara, nu tar vi det lugnt. Så här. Men vi, det blev bra. Det och då ska man komma ihåg att hela Sverige bakar, då går ju allting också på tid. Så det och det är jättemycket jättehög utrymme. Värme. Alltså, du vet, man ska bara så här, att liksom vispa en grädde under, sen när det är 35 grader var ju... Ja. Alltså hemskt, ja. Hur är du med fingrar i... Du gör vad du vill, okay. Det är din kaka. Ja, men det kan vara väldigt... Ditt resten av Sverige på det här hade sagt nej. Alltså under hela Sverige baka så var de ju så här, då diskas man. Man åker ut direkt liksom. Ja, men man... inte här. Vet du, i den här kladdkakan, nej, jag skulle avslöja vad det var. Du hörde inte vad jag sa. Nej, det gjorde jag inte. I den här kakan så ska vi också ha vit choklad. Älskar vit choklad. Och det här var ju, jag var ju lite... Alltså jag tog en risk här. Det skulle kunna vara så att du hatade det. Mm. Det gläder mig att du tycker om det. Det här ska smältas över ett vattenbad. Mm. Inte tempereras, bara smältas över ett vattenbad. Kastrull med vatten, bunke och så bara ner. Så. Hade du liksom, vad heter det, gnagel och sånt när du var liten? Du vet, en sån hamster eller typ marsvin? Nej, jag fick inte ha husdjur. Nej. För hade du husdjur? Men jag hittade en mys ute. Nej, är det sant? Som jag sen fick lov att behålla. Men då kunde man ge såna här till den, precis såna här chokladlinser. De var så jävla gulliga när de var... Men de är inte som undrar att de dör av det sen. Eller den nej, de kan äta sånt här. Men de lever ju bara typ 2 år. De har ett jävligt kort liv. Men det är det jag tänker, för mina barn vill ha husdjur nu. Mm. Och då funderar jag på hamster bara för att de har så kort levnadstid. Mm. Är det elakt att tänka så? Nej. Jag tänker, vill inte veta det. Nej. Men grejen är också så här, det är för deras skull. Köper du en kanin som typ kan leva så 7 år, fan vet jag, det här jag bara gissar. Ja. Alltså de kommer tröttna på den och sen kommer den så snuffe ha så 3 riktigt deprimerande år när den liksom dör av depression för att de skiter i. Ja, okay. Det är mycket bättre med ett djur där de liksom hinner ha en stark relation. Liksom, ja, det får lite kul under den tiden de lever. Ja, men precis. Men också, sen är det jobbigt såklart. Att förlora ett djur är ju alltid knäckande. Ja. Men det ska man ju också öva sig på något sätt. Och det är också fint lite. Mm. Jag vill nudda den nu, men jag ska inte göra det. Nej, gör inte det. Lovet du, här, när man bryr smör, det är verkligen bara, låt den vara. Mm. Jag förstår att din ivriga själ inte har... Den behöver smaka lite under tiden den smälter. Jag tror att det här kanske också är det som du tycker är jobbigt med bakning. Den här väntan och tålamodet. Mm. För by the time det här är brynt så kommer du ha ätit hälften av chokladen. Mm, ja, gud ja. Ja. Men jag har mer choklad, det är lugnt. Känner jag. Men det är lite mitt problem också att jag blir... Alltså när jag lagar mat, alltså vissa grejer måste ju också ligga. Men att jag blir så här... Ja. Många bakverk är så också att de måste stå, du vet, en kladdkaka. Det är ju när den har stått i kylen över natten som den är perfekt. Mm, Så jag förstår att det är jobbigt. Men du var bara några månader gammal när ni kom till Sverige. Mm. Och då flydde ni från krig. Var det full on krig alltså, då? Grejen är att vi flydde ju från, alltså det vi flydde från var ju från Libanon till Syrien. Och Syrien hade vi kunnat, där hade vi kunnat bo. Men min biologiska pappa hade redan varit i Sverige och tyckte om Sverige och ville dit. Så det var därför vi kom dit. Så det var liksom, flykten var inte från Libanon till Sverige. Så att jag var 8 månader. Vi hamnade i Eslöv. Och sen Lund. Och sen så har jag vuxit upp där. Lund. Och hur såg Lund ut på den tiden? Alltså lite ändå som det gör nu. Så, men det som är klassiskt var så att vi bodde i ett sånt miljonprogramsområde. Ja. De ser likadana ut var de än är. Alltså vilken stad de än är. De finns ju i storstäder och i småstäder. Och, alltså, jag tyckte det var skitnice för de var ändå byggda för stora familjer. Mm. Och liksom, rummen var så här bra. Och det var liksom, ofta är de ju byggda så här, det är många människor på liten yta. Men sen finns det en sån gård emellan. Liksom. Och man lekte väldigt många barn tillsammans där på den här lekplatsen. Så att jag tyckte det var nice. Jag tycker det är fint att det finns sådana. Det som är tråkigt är att det är så segregerat såklart.
Men liksom själva de områdena i sig är ju inte... Ja, de är ju verkligen byggda för gemenskap. Verkligen. Alltså, sen är det lite lyhört också. Alltså, jag själv bott i en sån. Ja. Så man hör ju liksom allt. Man hör allt. Ja. Men ändå så, det är så mysigt ändå att man kan känna när folk lagar mat och sånt. Ja. Jag gillar det skitmycket. Det är liksom, det finns ju inte där jag nu i Vasastan. Vet alltså, man kan aldrig känna att någon bor där. Nej. Ibland ser man, man bara just det, det bor folk. Alltså, ja, typ när man möter någon hissen, panik. Man vet liksom inte hur man ska agera. Det känns ändå lite konstigt att låna saker av någon, men det funkar nu. Nu är ändå liksom, nu vet jag det är okej att låna saker. Man kan, det jag inte har vågat, så kan man verkligen. Ja, men man kan det. Framförallt du kan ju det. Som är, du skulle inte folk bli så. Jag brukar så, men det är väl den så här, kulturen jag har vuxit upp med, att man bjuder, man får någonting typ så, man lånar socker och sen får man en bakelse. Jag är ju övar nu med vit choklad också, för jag håller på att göra, min son fyller år den 28 oktober, vilket är ändå ganska långt. Hur gammal blir han då? 3. Och han tål ju inte ägg och sånt, så jag håller på nu att smälta och testa, för jag vill göra choklad dinosaurier. Det är så jävla svårt. Vilket litet choklad. Projekt du har tagit igen. Exakt, och det är inte som att han bara kommer, men mamma, hur vad du har kämpat med dessa. Alltså det, nej, det kommer inte ens han kommer märkas. Ta en tugga och sen gå därifrån. Ja, och så tycker jag det är lite kul i några sekunder. Men det håller jag på med, för att det är så bra, man kan ju färga vit choklad med man kan, och det är så gott. Och det, jag vet inte hur mycket så här, du är insatt, men pulverfärg till choklad är det bästa. För går du in med pastafärg eller kan, då blir det är stor risk att det skär sig. Men det finns pulverfärg. Jag kan visa dig. Thank you. Ja. Visste inte. För då ändrar man inte konsistensen på chokladen. Då är det liksom själva chokladen är choklad. Ja. Det är när man går in med andra grejer som det blandar sig. Ah, okej, okay. Ja, men bra. Shit, bra. Det är good to know. Men Nor i det här miljonprojektsområdet, vad drömde hon om? Jag ville bli skådis. Vilken typ av skådis var det? Jag visste inte att det fanns så mycket att välja på. Jag visste inte ens när jag var liten att jag kunde bli komiker typ. Det kom senare att jag insåg att shit, det här skulle jag också kunna göra liksom. När kände du att, det liksom, att du började kolla lite på det spåret? Alltså det var ändå ganska tidigt, för att jag fick roliga... liksom jag fick vara med i tv-program där jag ändå skulle spela lite skojig och liksom göra sketcher och sånt där. Och då gjorde man ju bara sketcher på tv back in the days och hade ändå så ganska mycket mer budget än man har nu. Så det var jävligt roligt. Jag fick vara med och skriva och sånt i ganska ung ålder. Och sen skrev jag min första föreställning som var en humorföreställning när jag var 18 och turnerade med den när jag var 19. Så att det var tidigt, men för en ganska liten publik. Men hur kom det liksom in? För jag tänker så här, så som du beskriver nu, det är så många som vill jobba med det som du gör och många vill underhålla och många tycker att de är roliga. Mm. Att komma in är ju inte heller så lätt. Hur var din väg ens, alltså ditt första steg in i branschen? Alltså det var genom sådana prov, gick på jättemycket provfilmningar hela tiden. Sen är det ju så här, jag ska inte säga att det är lättare nu, men det du ändå kan göra nu är att du kan producera egna grejer och lägga ut online och få din publik. Det kunde man ju inte när jag höll på. Det kom ju liksom Gina Dirawi som kom några år efter mig. Hon var ju liksom en av de första sådana också YouTuber som också var så här som banade väg för massa så unga. Alltså det var ju massa som tittade på henne, det var inte bara invandrartjejer, men just att så här, men shit, hon är skitrolig, hon gör sketcher, hon är liksom och som sen blev liksom en av Sveriges största stjärnor så här. Så att, och det var liksom lite så precis där, det här med YouTube och liksom göra egna grejer. Alltså hon kanske var en av de första svenska YouTube-kändisarna, tror jag liksom. Men i ditt fall där du inte hade haft, du hade inte möjligheten att göra YouTube, för det var inte en grej då. Du var också den första blattetjejen, alltså du verkligen så här var den första som behövde så breakthrough och göra plats för oss andra som kom efter. Så här, men hon pratar skånska, hon är ändå ganska ljus och ljusa ögon, det var inte så jobbigt, vet så här. Men det var ändå, även om det liksom man banar väg så här, vilket är väldigt smickrande att höra, så var det ändå så att konkurrensen var inte lika hård eftersom det var väldigt mansdominerat och det var väldigt så suget på unga tjejer som gjorde humor, så att det var väldigt många som hörde av sig och ville ha med en i olika sammanhang. Sen så var det ju inte som att man fick fria händer utan jag blev ju väldigt så tillsagd och liksom så. Vi vill ha dig, men vi vill ha dig så här. Ja, exakt så. Alltså inte så mycket, bara liksom, du vet, lagom. Avskalad blatte. Ja, exakt så. Kan du bara vara en sån duktig blatte som så här. Så att, och vilket jag var ganska mycket. När jag liksom var med i stora sammanhang. Och sen så, när jag gjorde mina egna grejer kunde jag ju hålla på liksom. Jag ser ju dig som en person med väldigt mycket skinn på näsan. Och det känns som att man måste ha det för att kunna ta den platsen som du ändå är i och som du tog.
Har du alltid haft det? Har du alltid varit den här tuffa tjejen med outspoken? Inte rädd för att säga vad man tycker och tänker? Och... Alltså jag har inte varit konflikträdd. Det har jag aldrig varit. Att jag har liksom så här, jag har reflexreagerat när jag typ så här har sett någonting som varit orättvist eller du vet så. Men jag har ju varit jättefeg i massa sammanhang. Det är olika sammanhang tror jag som man kanske känner så här, men gud, här blir det för farligt för mig, eller här är det för läskigt, eller här vågar jag inte. Men sen tycker jag, alltså, jag tycker att det blir värre. Jag har ju mycket svårare att hantera saker nu än jag hade när jag var yngre. För att jag, alltså, också så här, de säger ju att så här, hjärnan inte är fullt utvecklad förrän man är 25. Ja. Och på något sätt så var jag mer så här, inte modig men naiv. Du vet, jag tänkte så här, varför först skulle någon bli sur på det här? Så först efteråt när folk bara så här, du vet, var rubriker och folk lackade ur på en och så här. Och då var det inte heller så här, sociala medier som man fick så här, du vet, på Instagram, utan det stod i tidningen att typ alla hatade. Man gick runt och trodde så att ingen brydde sig och sen stod det något i tidningen så här. Och det var ju jobbigt. Men nu är det ju mycket jobbigare när man bara får, alltså du vet, det är bara konstant kritik hela tiden. Vad fan man än gör. Du vet, alltså nyligen la jag upp en sån här skittramsig grej där jag skämtade om mitt första grå hår. Alltså du vet, och folk bara, man bara, men hur kan ni lyckas hitta något och liksom göra en grej av här? Alltså du vet. Vad tror du att den grejen med just cancel culture och att alla ska säga vad de tycker, det ska liksom vara så tillrättalagt. Vad tror du att det har gjort med komiker idag? Alltså jag vill inte så här tycka, jag tycker inte synd om komiker. Jag tycker det är skitbra att man liksom, man drar skämt, man testar och så blir man kritiserad om man går över gränsen. Är så här rasistisk, sexistisk, whatever liksom. Det ska man inte vara, funkofobisk. Det gör att vi blir smartare och bättre på att dra skämt. Man är jäkligt lat och man säger, vi får inte skämta om någonting. Jo, du får skämta om allting, men folk kanske inte kommer älska det eller så. Nej. Så jag tycker inte att det är synd och jag tycker inte att komiker står över liksom den allmänna hyfsen. Men, och nu pratar jag inte om så här, det behöver inte vara att du är komiker, jag bara menar den här generella kritikkulturen där som du också bemöter, där det spelar ingen roll vad du gör. Mm. Alltså, vad du än gör och som är en offentlig person på nätet så har folk rätt att ha en liksom bild av dig där du ska vara, stämma in på alla förväntningar om dig. Och det är jävligt tröttsamt. Alltså, det pallar man inte. Det är bara såhär, nej men jag orkar inte med. Man bara, jag måste lämna Instagram nu ett tag. Liksom, så här. Ja, för det gjorde du ju för några år sedan. Då tog du en Instagram-paus. Ja, men jag gör det lite då och då. Men då gjorde jag en lång liksom. Men jag gör det fortfarande från och till. För att bara, så här, det är bara... Är det när det blir liksom för mycket... Ja, så man bara märker såhär, gud vad det gör mig irriterad. Varför påverkar det här min dag? Som annars är bra. Mm. Att man går runt och blir så förbannad på någon som är... dum i huvudet liksom, du vet. En skitstörig kommentar. Mm. Jag har blivit kritiserad för grejer som jag tycker så här, åh gud, det här håller jag helt med om, shit, jag vill tänka om och bli bättre. Och där det också har varit den tonen liksom, nej men du vet, förklara, whatever. Mm. Men jag menar inte heller så här, när man gör uppenbart skitdumma saker, utan det jag menar är typ om man bara så här, råkar synas eller finnas lite och folk blir så här, kommenterar orimliga saker, utseende, vikt, hur du låter, hur du pratar, alltså sådana saker som är så här, vad spelade dig för roll, vad spelade världen för roll, måste du liksom. Hur handskas du med det? För jag upplever dig ändå som en glad person, men jag vet också att mycket av ditt liv har kantats av en kronisk depression. Ja, nej men jag bölar svin mycket, så det är inte heller så här, ja men skit i det eller liksom så här, jag tycker det är okej att man får bry sig, men man måste ju hitta ett sätt att kunna leva med det, och mitt sätt är att ibland stänga av det och skita i liksom, bara så här, ta bort det. Och sen går jag också in så här, om någon skriver en riktig sån idiotkommentar så låter jag den stå kvar. Alla som går in och likar den går jag in och blockar, alltså som ett sånt flugnät. Och det hjälper ganska mycket, för då försvinner de här liksom trollen som följer en fast de inte gillar en, du vet. Är det inte brynt nu? Lite till. Mm-hmm. Nu är det mesbrunt. Okay. Mes-smörsbrunt. Mm. Nej, jag fick choklad på mitt finger. Jag är en sån som inte slickar av. Varför det? För jag gillar inte kladdet. Så även om jag slickar, då blir det liksom saliv och fett på fingret. Men alltså, shit. Ja. Ändå, med det här jobbet du har. Jag vet, jag har valt fel. Men också, då bakar du aldrig med barnen, eller? Jo, ja. Men de lämnar ju alltid mig sticket efter en kvart. Det är aldrig som att de står kvar tills vi är klara. Men får du inte, alltså, tänk, när du bakade med dem när de var små, det var mycket kladd liksom. Nej. Nej. Och sen när vi har chokladbollar som bara, ner med allt i en matberedare. Så mixar vi ihop det här. Ingen kladd, jätteskönt. Jag bakar ju med liksom min unge när han var så här 8 månader. Och bara upp på bordet och kladdade loss. Åh nej, åh fy. Han är ju fortfarande så här med...
du vet, det ballar ju alltid ur också. Alltså han gillar ju att vara med i hela processen, men det blir ju en kraftig urballning där hela köket är en big, big mess. Men orkar du ställa upp det? Ja, det gör jag ju, obviously, för jag gör ju det. Men jag tycker det är så kul, för att jag fick kolla på så när jag var liten, men när mamma bakade och sånt och bara ner med händerna och slicka smet och få bullkant och sånt där. Alltså det är ju barndom, jag har ju berövat mina barn på någonting, alltså jag förstår att jag har gjort det. Du har det ju inte med allt detta, snälla. Ja, men de vill ju inte ha det här. Nej, de vill ju bara ha tårtor. Låter du upp en sån när de vill ha sån köpekaka? Jo, det är det de vill ha. Jag vill ha sån massarin från Ica Maxi. Mm. Absolut. Men det här är också en tårta som de vill ha. Ja, på födelsedagen. Det är bara. Varför gör de så att de alltid vill göra tvärtom? Men det är skomakarens barn. De kommer, jag lever på hoppet om att de kommer uppskatta det här när de blir äldre. När de förstår. Åh, kolla vad härligt. Mm, riktigt nice. Det här. Du har inte sagt vad vi ska göra än, men det kommer Nej, du inte det säga. Kommer. Du kommer få veta jag kommer det snart. Jag kommer också förstå. Jag gillar också att hålla dig lite så på. Mm. Det känns som att man då har man kvar din uppmärksamhet. Det här är bara en fördom jag har om dig. Men att ditt uppmärksamhetsspann är väldigt kort. Nej, men det är inte det. Det är faktiskt är inte det. Nej. Nu så här, på saker du gillar är inte kort. Nej, sant. Men om du är ointresserad så kommer du inte anstränga dig för att hålla kvar. Nej, jag kan fejka. Alltså för att vara trevlig, jag vill inte vara otrevlig. Men det stämmer ju, men det måste väl vara med alla. Så jag tänker att nu håller jag lite ADHD spänning. Eller så som många nog tror att jag har. Det har jag inte. Men det är nog många som har fördomen om att jag skulle liksom ha det. Men det är... Och då, så att jag har ändå liksom en förmåga att kunna... Men det här är du ju intresserad av. Ja. Absolut. Och speciellt nu när du ändå inte vet vad vi gör. Du har inte riktigt kommit dit. Nej, men det är ändå mjöl där. Ägg, socker, vit choklad, brynt smör. Och nu vill jag att i det här härliga kolasmöret har i saffran. Okej, okay, får jag ha i det? Ja, så gott. Det här gillar man ju, det här momentet. Mm. Mm. Gud, den blev helt perfekt alltså. Ser du, härligt. Alltså, jag vill bara att du doftar och berättar vad det är du känner för toner i smaken. Ja, men det är ju kola. Det luktar ju kola. Kola-toner alltså, riktigt. Så karamelligt är det ju verkligen när det är så brynt smör. Det finns ju några riktigt goda såna här liksom mjuka kolor, du vet. Som ja! Sånt som man kokar till jul, som ligger i sånt här smörpapper. Exakt sånt, men kanske lite som tunna mandelflan i. Det är ju riktigt, riktigt nice. Det är så trevligt. Och saffran. Extremt. Det här hade ju varit ett perfekt julbak. Mm. Men kan du äta du saffran året runt? Ja, absolut. Jag har det ju som en krydda hemma. Jo, men alltså, du vet, så här, fisksoppa, svingott att ha saffran i. Ja, sant. Men också skitgott i ris, verkligen. Vad är det heter? Tadig? Har det saffran i sig? Ja, det är ju den persiska, liksom, det är ju svårt tycker jag att göra, ja, men så jag gott, aldrig så gott. Det är också lite knäckigt på ytan. Ja, så gott det är alltså. Men jag har i det ändå, det liksom, fast på alltså utan den här knäckiga kakan liksom. Nu ska du faktiskt bara ha i det här smöret i den här bunken. Mm. Och det jag vill ha sagt innan är att det här är varmt, vi har ägg, vi vill inte ha omelett. Okay, så jag tänker att när du häller så börjar jag blanda. Aha. Så att vi undviker omeletthändelsen här. Så okay. Jag tänker få äggen lite grann också. Jag vill inte hälla på dig, det är så varmt. Åh, vad trevligt. Mm. Oj, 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 vilka nice ingredienser. Man säger att det här kommer bli jättegott. Jag förstår ju att det ska bli någon form av kaka. Men jag kan faktiskt säga vad det är nu. Ja? Nu är vi i det läget, det kan berätta för dig. Det här kommer bli en kladdkaka. En vit saffranskladdkaka med brynt smör och muskotgrädde. Alltså shit, det låter så gott. Det låter gott, men vi får se. Det är helt fantastiskt. Man ska inte ropa hej innan man hoppat över ån. Och så man fattar inte den, det brukar man göra det när man bara hej. Friluftsbabba, vi frågar honom vad han gör så när han hoppar över ån. Han är också en sån, på tal om så här bana väg, att man bara så här, åh, en blatte i skogen, ja. En friluftsblatte, att man blir så jävla, alltså, jävla vet du, glad. Det är faktiskt sant, för att jag har alltid, alltså, du vet, vi som också asfaltbarn, vi har inte sett så något annat än lite så grässtrån längs vägen. Nej, man såg en kotte typ när man var 12 och var på någon skolutflykt liksom. Men han har ju fått den att känna att vi alla kan vara i skogen. Alltså, jag kan paddla kanot.
Absolut. Jag kan ha vandringskängor som kostar här, en miljon. Men jag har ju aldrig så här gått ut och gjort det. Så nej, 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 honom, nej, nej. Men det är inte det. Jag följer honom för att just av den där att man bara känner så här, att man älskar att se honom i det sammanhanget. Och också så här, som en sån bra bild av en pappa. Oh. Alltså sån närvarande pappa med döttrar och hela liksom. Han har fått mig att köpa ett sånt trangiga kök. Ja, men det är skitnice. Så jag har det. Ja. Det kan hända. Någon, alltså så här, typ, kanske om 20 år så kommer jag ju använda det. Men jag känner mig lycklig. Nu måste få allt ska ni ha. Jag älskar trangiga kök för att alltså, det är så mysigt att laga mat ute. Har du gjort det? Ja, absolut. Men alltså, verkligen på en låg nivå. Jag, min son har mycket så picknick. Och då, men då snackar vi alltså... Du vet, det kan, vi kan lägga ut en filt på gräsmattan utanför där vi bor. Och så att bara att man har med sig mat liksom, i lådor typ. Oj, vad gott. Älskar smet. Jag ska kolla på smet. Inte. Men vet du, jag tänker att du faktiskt ska få, innan vi har ner det här i formen, du ska få smaka på smeten. Du måste ju ändå godkänna kvalitetssäkert så att säga. Exakt, det måste hända. Får jag fråga dig en sak, Nor? Mm. Och det kan vara så att du blir lite upprörd över den här frågan. Okej, okay, fan vad spännande. Det känns som att du vågar vara mer blatte idag än vad du gjorde när du var 18. Stämmer det? Helt sant. Helt sant. Och vad tror du att det beror på? Alltså jag har verkligen bara gjort en sån analys från allt. Nej, alltså, det jag har följt det. Men det stämmer 100%. Och det är för att nej, men jag har tänkt på det själv en hel del. Och det var för att det var svårare då. Alltså för att bli accepterad så var man liksom tvungen till att anpassa sig på ett helt annat sätt. Det var också så här som jag upplevde liksom när jag växte upp, att jag så här var tvungen att kompensera för att jag var invandrare på ett annat sätt än vad jag känner så här unga blattar gör idag. Det är fortfarande jättemånga som gör det, de måste göra det på olika sätt, men att man ändå kan uppleva en stolthet på ett annat sätt nu, att man så här, du vet, var man kommer ifrån och så liksom. Och jag var mycket så här, du vet, men jag måste prata perfekt svenska, vilket man gör när man växer upp i Sverige. Men att ändå så här, du vet, jag läste svin mycket böcker, så jag fick ett sånt sjukt liksom ordförråd som inte någon hade i min ålder liksom, för att så här kompensera på ett sjukt sätt liksom. Kände du att det hjälpte eller var det bara en ständig kompensation? Ja, men det hjälpte. Jag fick ju vara med på massa ställen och ju också eftersom jag pratade ju mycket om feministiska frågor, att det var mansdominerat, men jag pratade inte särskilt mycket om liksom den intersektionella feminismen. Den var ju inte heller stor då. För jag undrar om det är det som gör att jag upplever dig som mer, alltså att du vågar vara med och blatte idag, för det känns också som att du pratar mer om blattefrågor. Ja, att det är min huvudfråga. Alltså det är min huvudfråga är ju liksom orättvisor och mänskliga, givetvis. Mm. Men antirasismen är ju därför att feminismen har kommit bra mycket längre, men den är fortfarande jätterasistisk. Mm. Och det är en sån sorg att fatta det. För när jag växte upp så var den ju också det. Och när jag kom in i feminismen, men jag trodde ju, eftersom jag bara var kring vita feminister och medelklassfeminister, att liksom, du vet, så började jag anpassa mig och jag blev tystad och liksom, jag ville inte vara den här bråkiga liksom. Men nu bara så här, nu har man massa så blattefeminister runt sig och manliga blattefeminister, du vet, och man bara så här, shit, det här är liksom, nu är vi här, nu kan jag ställa krav och nu får jag plats, det kostar mig inte heller lika mycket, nu är jag så här, jag har min egen publik, de tycker om mig som jag är, jag kan inte förlora lika. Då var jag ändå med så här tv-program där jag kunde bli avstängd och jag kunde liksom, du vet, bli tillsagd. Det är ju ingen som kan säga till mig. Visste du vart gränsen gick för att bli avstängd eller tillsagd? Eller var det lite så, jag ska bara skala ner mig själv så mycket som möjligt? Jag gjorde det ju ändå, när jag var ung, liksom yngre. Men ja, alltså när man jobbar på public service så måste man ju, då vet man ju vad reglerna är. Men det är väldigt svårt ändå när det liksom, utan att nämna partier, så är det ändå så att när vissa partier tar sig in och saker blir normaliserat, som en viss del av rasismen har blivit, så är det ju svårt, för då får du inte säga att det är rasistiskt, fast det är det. För då kan du bli avstängd, till exempel. Och det är ju sjukt. Oh ja, i de sammanhang där du blev tystad av vita feminister, vad var det du blev nedtystad kring då? Jag tänker, vad är det, alltså... Vet man gränsen eller är det just sådana tillfällen när man blir nedtystad som ja, men jag kände ju i magen så här att jag tyckte det var nice. När liksom, men det var så här vita feministkompisar som sa sådana grejer som att liksom, alltså, de pratar väldigt mycket om miljön. Det är ändå så vita feministers stora liksom, fråga, vilket är jätteviktigt. Men det är också så här, ni har, oh my god, den ser så god ut. Det är som en fudge. Hur fin är den? Jag glömde att du skulle få smaka. Ja, exakt.
Men förlåt, jag avbröt dig med min smet. Nej, men det var jag som avbröt. Att miljön var en viktig fråga. Jo, men att om du också har möjlighet att bry dig om miljön, är för att du typ inte måste så här, bry dig om mycket större saker i din vardag. Alltså, jag förstår att du vill äta den först. Nej! Oh my god. Alltså när en kladdkaksmet har den här konsistensen, då vet man att det här kommer. Inte, den är lite kolad, den är så fast. Och det är också tack vare den vita chokladen. Jag fattar grejen med brynt smör. Jag tror aldrig någonsin jag har bakat med brynt smör. Nej, för man tror ju bara att det är en sån grej som bara, men man gör det bara för att man ska verka lite märklig eller så här lite speciell. Ja, ett sätt att få en personlighet. Jag kola eller liksom någon sån här grej, men jag har inte, det där är oj. Nej, men det gör att det får en lite djupare smak. Och verkligen, det är inte, och den här karamelliserade. Det är inte så ansträngande. Egentligen, du behöver bara stå och vakta smöret en lite längre stund än vad du hade gjort annars. Åh, vad gott. Det här är ändå det roligaste tycker jag på bakningen. Oj, det kom lite smet på den här också. Åh, nej. Åh, shit, vad synd. Nej, att se Nora äta en smet, det är det finaste jag har sett i hela mitt liv. Du är så glad. Jag äter den så här. Nej. Alltså den bakningen och matlagningen är man så jävla trött på att se ändå. Alltså. Det har blivit bättre nu när folk bara kan säga att saker är gott. Typ. Ja, men vet du, det där var en grej. Att äta in public eller äta framför kameran. Mm. Jag hade så mycket komplex för det innan. Mm. För det känns som att man var tvungen att äta så med så stängd mun som möjligt. Mm. Och man skulle ta en jätteliten bit. Mm. Och så skulle man bara, nej men det var väl gott då. Men man är ju inte så. Nej, och grejen är så, vad jag fattade också så här på TV typ när man vet man, det finns massa såna program där så här kändisar ska äta tillsammans och det är jävligt god mat och sånt, att de bara låtsas äter. Alltså man bara pillar lite i maten så, här, så att man inte äter på riktigt typ. Man själv bara så sen bara. Ja, men jag insåg lite för sent att man ska inte äta på riktigt. Nej. Och så får man den här kommentaren från någon smal producent bara, oj. Ja, alltså det blir liksom jättekonstigt klafffel om du sitter och liksom, alltså så, det är bättre att bara pilla lite på salladen. Man bara såhär, okej. Okay. Ja, men även i sån nyhetsmorgon och sånt, där det är så här, ja men det kommer ofta skit på personer som lagar svingod mat, bakar skitgoda grejer och så sitter man som en annan slags gäst och de kommer in och bjuder och så ska man också bara så här, åh vad gott och nu är det slut. Liksom. Man får inte så här, man ska inte ha munnen full när de går på avan liksom. Nej. Nu ska den här gräddas i mitten av ugnen, 175 grader, i en halvtimme. Men det är också så här, att den är inte perfekt förrän den har fått stå i kylen över natten. Men du har tur, jag har gjort den till. Ah, det är det som heter magic när man tv-bakar. Exakt, jag vill att du ska få den perfekta, sen kan du få ta hem den här. Men det kan jag inte för det är ägg i och min bebis. Nej. Jag får äta upp smeten. Ja, typ, alltså det kommer ju bli... Alltså vad synd, då får du äta upp hela innan du åker hem. Shit, vad synd. Ja, men så är det ibland. Okej, i väntan på att kladdkakan gräddas så ska vi köra en liten utmaning. Mm-hmm. Har du kört den någon gång med andra ord? Ja, det har jag faktiskt gjort. Och det går helt enkelt ut på att du drar en liten plupp som det står ett ord på. Och uppgiften är att förklara vad ordet är utan att säga själva ordet. Mm. Och den andra personens uppgift är att gissa ordet. Man får ett poäng för varje rätt gissat ord. All right, och så det gör det här på tidsbegränsning. Exakt, 30 sekunder per ord. Shit, vad kort. Okej. Okay. Men jag kan börja. Mm. Okej. Okay. Evas partner i en förort. Evas partner i en förort? Adam, vadå? Nej, men alltså, vadå Evas partner i en förort? Rappare. Evas partner? Gud, jag fattar ingenting. Du sa rätt på namnet. Adam. Ja, men sen är det en förort. Jaha, va? En rappare, en svensk rappare. Ja, men rappare. Gud, jaha, Adam Ten. Ja! Åh, vad lätt. Åh, vad dum jag bara... Okej. Okay. Men man måste komma in i det. Man måste komma in i det. Alltså, man använder dem för att tältet ska kunna stå upp. Stång? Stänger? Ja, fast det äter något annat. Så liksom man trycker ner dem så på varje sida som tältet... Alltså, du vet... Förankringsspikar. Mycket svårt ord, men alltså, du vet sånt som hundar gillar att ha i munnen. Ben. Så dålig jag var. Deltbind. Men gud! Det var skitsvårt. Svensk icke-religiös högtid där röda skaldjur äts. Kräftskiva. Bra! Min bästa högtid. Jag har aldrig varit på... Du är bra dig på att förklara. Jag är lärare. Icke-religiös högtid. Du har övat på dem, va? Nej, det har jag faktiskt inte gjort. Du har bakat och övat på dem. Men jag har aldrig varit på en kräftskiva.
Aldrig. För du gillar inte det. Nej, men jag vet inte, jag har inte, ingen har bjudit in mig. Jag vet inte ens hur man styr upp en själv. Du har inte ätit kräftor? Ja, alltså, kräftor har jag ätit, men inte på en kräftskiva. Alltså, jag har aldrig varit med kräftor. Men gillar du kräftor eller? Ja. Ja. Men alltså, det här är också mitt försök, kan du bjuda in mig på en? Att jag kommer bjuda in dig, jag är så, alltså, jag älskar kräftor. Men nu snackar vi alltså så här, liksom signalkräftor, småländska signalkräftor. Ja, som man, alltså jättemycket jobb för absolut ingenting. Ja, och men saft, alltså jag tycker det är så gott. Alltså absolut. Nu är det precis säsongen är över. Men räkna med det nästa gång. Ja, nästa gång, nästa år. Mm. När man bakar så öppnar man och stänger den. Ugnen? Mm, fast... En ugn? Liksom, där har du ett kylskåpet. Ord. Men sen, nej, utan det första ugnsluckan. Ordet var rätt. Ja. Boom! Kock i tv med svartlockigt hår. Alltså vadå, snackar vi man? Ja. Marcus! Oh, ja! Ja! Bra! Bra förklarat! Alltså detta ordet vet jag inte ens vad det är. Men så, det är också sen en blatt. Var är SFI-versionen av den här? Oh my god, vad svåra konstiga. Nej! Nej. Det är också en man som lagar mat i tv. Han är lite äldre, han har glasögon. Det är Leif mycket... Mannerström. Vad svårt. När man kastar sig på vattnet utan att dyka så blir det... En magplask. Yes. Boom. Oj, det är din. Mamma, hej, jag är på inspelning. Jag ringde sen. Okej. Okej, gälla. Bye. Okej, det här är en maträtt som är sjukt haram för att den är gjord på ett särskilt djur som man inte äter i Mellanöstern. Fläskfilé? Ja, fast man säger det på engelska och man kokar den svinlänge, sen drar man isär det och då heter det... Pulled pork! Ja, men... Hit går man för att få mynt. Bankomaten? Nej. Nej, växelkontor. Nej. Växel. Och så går du till ICA och handlar mat och du betalar i... Kassan, växelkassan! Yes. Det här har många svennar när de åker på hemester. Alltså det som pengar! Det är när liksom man reser fast utan att liksom resa med flygplan. Utan man husvagn? Reser fast ett annat ord för det. Hus och sen så... Hus... liksom. Ferrari. Husferrari! Det här får du när du börjar dejta en vit kille. Respekt. Nej, det kommer in genom skärmen så. Pengar? Nej. Näthat. Okej, det är ett djur som är svingulligt och den är dens mamma. Okej, det kan komma. Tjengro! Nej, fast ett mer som är vanligt Kola. Att ha i Sverige. Katt! Och, kanin! Fan vad svårt att förklara. Hundval! Åh, oh, den var svår. Den har blivit väldigt vacker och liksom jämn allting. Du fodrar. Mm. Springformen. Med bakplåtspapper. Ja. Så då spänner jag först fast ett bakplåtspapper i botten. Mm. Och sen så liksom limmar jag på med smör, remsor av bakplåtspapper runt om. Så att det inte ska bli något knöl någonstans. Så det bara ska vara rakt. Ah, så du sätter inte i, för det är det. Nej. Jag tänker bara man sätter i den så blir det liksom så blir det knöligt. Men så här då blir det helt rakt. Jo, fattar. Så då kan du lyfta upp den ändå. Exakt. Och så blir Och vet du, om du vänder på den upp och ner, då blir det helt spikrakt. Så att om man vill ha som tårtbotten så kan man... Exakt. Jo, fattar. Ja, den är väldigt, väldigt fin. Men hur mycket lagar Henrik mat och bakar hemma? Alltså hur ser fördelningen ut? Nej, det är väldigt mycket jag. För jag älskar att laga mat. Alltså jag tycker det är mitt liksom... Lite terapi, lite lugn, lite mys. Jag blir liksom, du vet, jag tycker det är ångestdämpande. Jag tycker det är härligt. Men jag håller med dig. Så fort man får göra något med händerna. Och sen så avslutar man med att äta något gott. Exakt. Det är väldigt trevligt. Men det är ju skönt ändå att ha någon sån här assistent. Köksassistent som kan hämta grejer och sånt liksom. Och det är han då? Absolut, och sen är han väldigt bra på att diska efter att han tar liksom ofta diska. Ja, det är skönt. Det är för det är roligare att baka och laga mat än att diska. Den är ju hemsk. Ja, verkligen. Men han tycker det ändå ganska, han tycker om den uppdelningen, har han i alla fall sagt. Så att... Din tredje smak är ju muskot. Mm. Och jag har ju lärt mig då att man inte kan ha i så 2 teskedar malen muskot i någonting utan att droga den som ska äta. Dels droga, men det blir också så, det är ju väldigt starkt. Det blir inte en trevlig smak. Mm. Så då kommer jag göra så att jag kommer ta en hel sån här muskot och bara riva lite fint i grädden. Mm. Blir det inte ganska vackert också? När det, jag har ju liksom aldrig jag haft det. Men grejen, jag har inte, jag ska vara helt ärlig, jag har inte så mycket muskot erfarenhet. Så jag kommer faktiskt låta dig besluta om hur mycket. Mm.
det ska vara innan vi vispar upp det här? Jag tänker att vi kan börja med lite och sen så, för att den passar jättebra i bakverk och också. Och det ger jättemycket julkänsla. Alltså i jul så ska man ju baka det här. Brynt smör, saffranskladd. Det är sjukt gott att ha i mat också. Alltså på pasta och alla slags rätter faktiskt. Nu ska du få tips för att få en perfekt vispad grädde. Gärna. Kylskåpskall grädde, låg hastighet på elvispen. Och där ska du få göra. Trust the process. Så. Åh, varför? Ser du vilka fina mjuka toppar det blev? Titta. Nu tycker jag att vi smakar av den här muskotgrädden. Oj, vad trevligt! Det är jättetrevligt och vad rund och snäll den var ändå. Det var inte liksom så här skarpt alls. Muskot är ju ändå liksom mycket, mycket trevligt. Jag tänker på skog. Jag bara, okej. Okay. Nej, men gud. Ja. Men det var mycket skog. Jag måste bara få fråga dig. Du är ändå en väldigt framgångsrik komiker. Du är snygg, du är smart, du gör roliga tv-program. Tack, jag blir väldigt mycket generad. Tack så mycket. Men vad är, drömmer du om nu? Det känns som att du liksom har uppnått det som lilla Nor ändå har drömt om. Det här med, du har fått skådespela, du har haft föreställningar, du är med i parlamentet. Vad liksom, om du fick drömma om något annat du skulle göra, vad skulle det vara? Men nu är mina drömmar väldigt mycket relaterade till saker jag ska göra med min son. Oh. Så att det är liksom, jag kan med sig drömma om så här, tänk när han kan följa, han följer ju med mig på jobbet nu, men han fattar inte riktigt vad det är jag håller på. Nej. Jag får skratta alla min mamma. Han, bara, han sa i morse, han bara, kan inte jag följa med mamma till jobbet? Jag bara, det kommer inte vara kul för dig älskling, och så här, vi bakar och leker, det är så jättekul. Men det kanske inte blir så kul för dig om han är med. Det blir svårt, det är jättesvårt. Men det känns som att du ändå har tålamod med att han med honom. Alltså, jag har verkligen, det har jag. Jag trodde innan barn att jag bara, men varför pallar folk? Alltså, ja, för du ger inte barn älskar aura. Alltså, nej, men jag gör inte. Nu gör du det. Men jag tänker på Nor som jag kollade på tv när jag var yngre. Ja, men jag har alltid älskat barn och varit väldigt alltid tyckt om barn och varit en sån här liksom som gärna passar barn och men så. Ja, som orkar med kladd och röror. Ja, och liksom tycker det är kul att leka och du vet busa och tramsa och sånt där liksom. Men jag frågade ju dig om så här podden om det var okej att bara äta bullfilén och du blev ju mycket upprörd. Ja. Och alltså för jag vågar nästan inte fråga detta. Alltså du skulle aldrig så liksom ta bort alltså kanten här. Kanske. Eller liksom bara för att man bara skulle få det här göttiga liksom. Nej, alltså kanten är underbar. Jag bara menar när man alltså nu får du ta och förklara dig. Du sa precis att den var fin. Den är skitfin, den är underbar och det är ju det som gör kakan snygg. Men jag menar när man äter, till exempel nu här, så skulle du inte liksom så kanske alltså bara käka själva det göra? Götta. Jag skulle börja med den kanten och sen jobba mig ut mot. Okej. Okej, men den finns ju där. Absolut, men jag menar inte att ta. Och det är en del av upplevelsen. Ja, jag älskar kanten. Jag älskar 100%. Nej men okej, men då vet jag det. Nej men jag fattar, det är respekt. Men du har rätt att tycka vad du vill. Vet du vad, nu får du faktiskt hugga in. Yes. Och vet du vad den här kommer heta? Nor El Refais saffranskladdkaka med muskotgrädde. Titta på den. Det är så gult. Snälla vad gott. Oj. Jag menar det, den är fin. Men detta är ju jättegott. Muskotgrädde. Det trodde jag inte. Åh vad gott. Kan du skrämma dig att ha barn nu för tiden? Alltså den tid vi lever i idag. Alltså det är ju, var ju svårare att ha barn för, måste man ändå säga. Det blir ju bättre. Det är mer att liksom jag, om du menar liksom just nu, sen september. Så ja. Så ja, men rent liksom globalt så är det ju bättre. Så. Alltså det är så gott. Det är så jävla gott. Jag fick en present av dig när du kom hit. Men jag fick en present av dig också. Jag har tolkat dig på lite olika sätt här. Men gud, också att det är en sån stor grej som för nu blir jag så liten. Det är okej. Den här har ju du gjort själv. Mm. Jag har i och för sig också gjort hela den här själv. Ja, exakt.
faktiskt. Vi har tolkat varje gäst med en liten gåva. Mm. Ett ihopplock. Dels så får du av vår sponsor Air Up en flaska som smaksätter vatten genom doftsinnet. Och då har du fått lite smaker. Kola. Päron. Det här kan jag aldrig uttala. Melitchi. Ros. Litchi. Och basilika citron. Och persika. Alltså som bara med smak. Ja, så då sätter man på en sån här på flaskans munstycke. Och då går den doften in genom näsan. För att när man upplever en smak så är det till 80% genom doftsinnet. Och det här är de liksom använt i den här flaskan. Ja, ah, jag fattar. Så att det är utsatt och är bara vatten. Det är bara vanligt vatten. Nej. Det dricker bara helt vanligt vatten. Sen känns du som en person som har roliga strumpor på dig. Mm. Därför har du fått till din son. Nej. Du och din son ska matcha strumpor. Åh, vad gulligt. Och nu fick jag lära mig idag att han gillar tåg. Men det känns som att bilen ändå kan... Nej, det är ett fordon. Ja. Mm. Gud, vad gulligt. Det är alltid så när någon ger någonting som är till min son riktat. Det blir ju... Men det blir mysigt också när man sitter där hemma och som har matchande strumpor. Det är jättefint. Mycket gulligt. Och sen som den feminist som du ändå är och har kämpat för att få vara... Nej, men ett litet kvinnosmycke. Gud, vad fint. Vilken jättegåv. Du har faktiskt redan fått min bok, men du får den igen. Ja, för att då kan jag ju ge den till någon. Exakt. Låtsas att jag köpt den själv. Och minns du att första gången vi sågs så kallade jag dig för min arabiska blomma? Ja, det minns jag. Gud, vad fint. Från en arabisk blomma till en annan. En hel bukett. Tack snälla du. Fan, tack själv. Jag är så glad att du ville komma hit. Det är klart jag ville. Och att vi kunde baka tillsammans. Du är så inspirerande. Och du, alltså, du har verkligen banat vägen. Du är verkligen, alltså, det kan ju vara svårt att förstå när man är där. Men jag som satt där med mina så nordafrikanska ögon och kollade på TV4 när jag var liten. Det var ju så stort. Shit, tack. Det är väldigt, väldigt fin och meningsfull komplimang att få, verkligen. Tack. Mm.